Hej då, det här är Peng och KN och med oss här har vi... Norrbrinken! Okay. vi kör ett online-avsnitt, generöst förslaget av just Pierre. Så eftersom att jag inte varit här på ett väldigt långt... vad heter det? Tag. Långt tag. Precis, tack. Det här är varför du är med mig. Han ska hjälpa mig prata här idag. Nej, men så... har det hänt mycket i just Asylon och alla andra grejer så Avalon. Att Avalon till och med Asylon har det nog inte hänt så mycket och vi sänger av musiken lite här bara Avalon precis så vi kör igång på en gång. Ja precis, mycket nytt förhoppningsvis, eller förhoppningsvis är det förmodligen. Så yes, let's get this done. Wee. Downloading terrain tog noll. Du är i marken för övrigt. Du ser ut som en väldigt liten dvärg. Du är i marken fortfarande. Vänta, det loggar jag. När du hoppar så kommer det liksom bena upp till och med. Men sen åker du ner igen. Men okej, nu har du inte gjort det. Så sweet. Tog honom. Oj, nu. Nu är det mörkt. Mörkt, ja. Och det låter väldigt mycket med alla de här grejerna. Så... eftersom jag är admin så... Use my godly power. Ska se, så här tar man bort väder om jag inte tror helt fel för de som aldrig sett det. Så toggle ska det vara toggle, är det till och med mellanslag? Inget mellanslag. Toggle downfall. Då kommer jag alltså, noll. Nej, inga nummer. Eller, det aldrig, funkar. Ändå. Okay. Så, oj, oh shit. Här det är akta här. Tror jag uppeta, det är censur över alltihop. nej, det är faktiskt baksidan utav Marcus billboard. Jag vet just inte om det, du... just det. Jag tror jag sett lite av den. Ah, jag tror det var något bilder. Väldigt, väldigt magiskt på den sista jag kollade om man säger så. Du, det är något magiskt där också. Det är fortfarande något magiskt, är det? Ja, vi kan kolla. Det är inte samma magiska ting, men jag tror inte. Du kommer gilla det. Jag kommer säkert gilla många. Det är 90 gekit trots allt. Ja, det är lite jäkert. Vi kan göra så här att du går före här och så vänder du mot tavlan sedan. Okej, okay. Det ser ut att vara väldigt hög terrain här eller någonting. Ja, det är ju terrainen, du har ju säkert, du vet ju om att allting är dubbelt så högt nu. Det är en banan här. Det är en bananbåt där, ja, men det är inte magiska. Det är Frida som håller på att bygga en bananbåt. Sweet. Ja, här är ju Avalon-tornet som inte är färdigt ännu. Det har växt sist jag var... Ja, jag har byggt färdigt grunden. Jag måste bygga ut toppen. Du har rört vid det. Ja, jag har rört vid den. Men här kan du se vad det står nu på skylten. På skylten, ska vi se. Ja, stora billboarden. Ska vi ta en dramatisk baksak? Eller baksak? Da-da-da-da-da. Oh, bro-hoof! Yeah. Underbart, sweet och underbart igen. Magiskt. Det är magiskt. Mm. I'm loving it. Mm. Då är det en sak till för att tänka på. Gräset. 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 Ser du den här riktigt gröna färgen nu? Innan var det den här lite gråaktiga färgen. Men jag ser swamp eller vadå? Ja, det var ju mountain biome här innan. Och efter det kan du se att det är plains här nu. Efter det är det med? Mm, det är längst ner där det står LC så kan du... Du ser, det står Plains. LC. Ja. Ah. Mm. Ah. Så att Marcus har gått in i MC-edit och gjort hela Avalon till Plains. Okej. Okay. Så minns du träsket där borta? Där du har din shop, äggshoppen? Jag har två shoppar, om jag inte tror fel. Du har två shoppar där. Välplacerade shoppar tycker jag att de är. Mycket välplacerade. Av helt... Vänta, jag ska bara kolla. Det ensamma trädet. Ja, det var så här. När vi gjorde om så upptäckte jag, Marcus och Danne att det var ett mörkt trä kvar här. Sen är alla andra träd sådana här vanliga trä. Så att då drog vi ner det och gjorde en grav till det. Har ni något emot lite mörkare träd? Nej, jag skojar. Okej. Men därför gjorde vi graven till den. Ja, det är sant. Inget annat träd i hela 90-gek har nog fått en... En grav. Gravning utan att det slik. Och jag tror, jag bara gissar, att du har lagt en redstone här. Var du?
Det var nog jag. Det var okay. Eller nej, det var nog Marcus. Det var jag som la ut pistonen. Skilj ifrån. Kom igen, nu kör. Skilj ifrån. Det lät bättre när du var. Ja. Det här berget i mitten, det vet du säkert om att vi har gjort om ju. Det var det med. Väldigt mycket. Jag har hört någonting om macka typ. Mm, det där är en ostmacka. Vart är osten? Finns den där uppe? Det vet jag inte. Ni får dra typ gräs där och dra en massa gula typ blommor eller någonting. Här, så det ja. Eller det är bara bättre att lägga ett gul bol. Nej, för sig. Tänkte inte på det först. Nej. Ja, här är ju gamla shoppingområdet. Erbjudanden, shoppingdistrikt. Ska vi se här. Penguins nyvärpta ägg, färska och en överraskning. Det var väldigt filosofiskt. Ja, kinderägg kallas det. Ja, precis. För vi som älskar skägg, nej ägg, älskar också Marcus skägg. Sweet. Ja, just det, det var när hans skin hade så här lite. Mm, just okej, det. Jag orkar inte läsa för nej, jag kan inte läsa. Så att fortsätt. Ja, här är Marcus hopp just för bestämma vem som ska köpa billboarden. Du kan få köpa den för 4 diamonds utav honom. Hur länge räcker? En vecka, vad du vill få skrivas där. Det är värt det för varje bro som är där. Däremot har det stått i kanske 2-3 veckor för ingen har köpt det. Ja, sweet. Oj, jag vill inte stanna och läsa den. Det är saker som skrivs här lite ibland. Ja, här ser du hur det ser ut här nu. Den laddar ner terrainen just nu, det ser ut så. Ja. Vi går lite längre fram och så står det. Men så här vill vi inte ha det. Usch. Där uppe är någonting konstigt med sandor ju. Mm, det är Vivas shop. Eller Vivas och några andra som har byggt ett litet hus. Jag vet inte vad de ska föreställa riktigt. De ville mest bara skryta med Iron som är på sidan där. Ah. Så det är bara Iron, ingen gol. Men i alla fall gräset här är inte träsk längre. Tar vi efter det och kollar. Plains, amen. Så är att här är det normalt gräs helt enkelt. Okej, alltså det är väldigt inte vilja. Jag börjar se den som vi kallade order på det, men jag ser inte hela vägen upp ens. Om du slår av fraps ett ögonblick bara kan du fixa, men då måste du synka om det. Vi testar. Okej, ska vi se. Vi tar bort fraps. Hej, vi är tillbaka. Ni märkte säkert ingenting, men det gjorde vi precis. Det gjorde vi. Nu börjar renderas upp grejer här och här har vi den. Så majestätiska åderpålen. Den majestätiska åderpålen. Som egentligen kan förlängas nu till det dubbla. Med tanke på att maxhöjden är förlängd. Det är sant i och för sig. Nu vet Valpskott vad han ska göra. Precis. Kunde du, vad heter det, någon konstig vinkel här, sa du? Ja, jag kunde en konstig vinkel med tanke på din dumma placering utav din shop. Det var inte alls meningen. Nej, inte alls meningen. Inte alls meningen. Precis. Vad ska vi säga? Ja! Hej och välkommen! Nu kör vi. För de som inte ser det här så har han gjort en skyskrapa. Och hallå, det är ägg som alla ser här förmodligen. Jag menar, de ser bara ut som ägg och inget annat vad man nu än kan ta. Vad ska jag säga, äggshop, vila ägg, vila också ägg självklart. Och underbart, i ägget kan man köpa ägg för att jag har farmat. Ja, det var kassan, jag bara, fick ägg. Okay. För att, ja. Det ligger lite som är ditt här ju. Det är någon som har... Du har fem... Det är cobblestone. Folk har varit och tallat i mina ägg. Ja, men det, du har ju pengar här. Ja, det är... Låg 50, nice. 52 iron. Sweet. Folk har behövt ägg. Som ni ser, det är en massa ägg. Jag behöver kanske inte öppna allihopa för att visa att det är... Öppna alla lådor! Ja, precis. Därför dörrarna är som de är där. Ja, just det. Det är just för att...
när i en uppdatering så gjorde man så att dörrarna lättare fungerar med redstone, så att därför är alla alla dörrar buggade så här, alla dubbeldörrar. Ja. Är buggade på det här hållet. Så det är men det är bara att sätta om dem igen eller? Det är bara att sätta om dem. Ja, så är det bara att alla utsatta är för att bli utsatta. Ja. Ska vi bara se och kolla om någon vart i mitt andra ägg. Äggshop. Ägg. Det öppnar dörrar, två stycken. Det är gott. Nej, ingenting. De, men oh, det fattades ett stack. Oh, jag kan se när du öppnar sådana här grejer. Inte. Ja, det kan man också se. Det vet jag inte om man kunde sist göra. Det har jag ingen aning om. Som ni ser, det är fullt med ägg i alla fall. Ja, ägg. Kom och köp. Typ. Ägg i Marcus skägg. Jajamän. Jag tänker på Petsson och Finn, du sådana anledning. Petsson, då är det Daniel också. Mm, ja, för sig. Ja. Vi kan dra oss tillbaka in mot centrum igen. Vilket epileptisk golv. Ja, det jag tänkte på där, första gången jag såg det, det var en rainboom. Ja, det är sant i och för sig. När du säger det så. Mm. Det är nice. Det börjar bli natt här nu. Mm, lite mörkt. Lite mörkt. Om vi går ner här. Yes. Du har kanske kollat Marcus online. Oj. Men vet du vad detta är? Jag kan gissa på att det är en form av tågstation. Ja, vi har lagt ut railroads under hela Avalon. Under hela Avalon? Har ni gjort det nu? Ja, work in progress. Men från den här leder bort förbi förbi berget, förbi ut i gamla träsket där. Och leder en bra bit bakom Loffes hus. Och det är den yttersta kanten där helt enkelt. Den här, om vi åker här, då har Michael... Varför var det piltävling just där? Jag vet inte. Så har vi byggt upp ett röjsystem här. Som du ser knappar på sidan. Vart vill jag klicka? Ja, du kan åka. Kan dra centrum. Och då kommer vi bort. Kommer jag till centrum nu? Oj. Man kommer upp mot bananbåten. Ja, det gör man. Swam upp. Och så, det här är centralstationen som är byggt. Här, den här leder bort till Vridabyn. Så det är jävla Vrida, eller som Fridasby. Vridasbyn. Vridabyn är den gamla byn där. Och så jag antar att det är Fridasby. Frida och Vivas. Coolt. Ja, den var du med om innan i alla fall. Ja, just det. Ja, det var den. Den kom ju nästan direkt när Avalon grundades. Okej. Jag vet att vi stal NPC där. NPCs, ja. Exakt. Tänkte på något annat konstigt ord. Ska vi se. Kan vi dra upp själv? Och det är en liten ny konstruktion som jag och Marcus har byggt i rödljusmässigt. Jag såg att ni började med att börja lägga och gräva så här för tågstation i något avsnitt, men jag kollade inte på hela. Så. Mm. Så ni har gjort en hel del. Ja, det har vi gjort. Om man åker här då så kommer man bort till den enorma wheatfarmen som jag och Marcus byggde för länge sedan ju. Ja, just det. Så att det är mycket byggt på detta. Mm. Lägger det fortfarande lika mycket varje gång man skör den? Nej, det är det inte gör. Okay, sweet. För att items har registrerats på ett nytt sätt. Och det kommer bli ännu bättre i nästa uppdatering. Måste äta. Ännu bättre till man. Mm, för att då kommer de läggas så fort det... Ja, om det kommer upp kan jag visa. Tänk dig att man har två bröd som ligger in till varandra. Om de ligger så här pass nära så kommer de åka upp till en stack. Och det är räknas som någonting annat. Och det tar mindre. Alltså det tar 64. Ja, precis. Då är det bara ett ID utav en form utav item istället för två i den. Coolt. Det är väldigt bra. Här är Vridabyn som inte hänt så mycket i för att de är i en djungel och bygger nu. Men här har ju också gräset blivit förbättrat och liknande. Oh, är inte det här snubblas sån här? Jo,
Den tror jag du har sett förut. Det är ett, ja, faktiskt. Något den är han gjorde för ett väldigt snygg. Den, ja, den är upplyst. Ja, väldigt upplyst. Hur? Det är nästan, alltså, det är nästan omöjligt upplyst utan bara facklor typ eller någonting. Ja, jag håller med, men det är väl kanske det snön typ som ger ut från sånt ljus för att den är så vit. Ja, det är väldigt, det funkar ju definitivt. Mm. Jag vet inte, ska jag göra det i en dag kanske? Ja, det kan, du väl göra. Bättre för video. Ja, precis. Okej, där. Mm. Ja, farmarna har ju flyttat hitåt. Innan låg de mitt inne. Vilka farmar? Malins träfarm. Wheatfarmen låg här innan, den lilla. Men även din gamla melonfarm. Ja. Är placerade här nu så att de är på samma ställe allihopa. Ja, är den flyttad den här? Ja, jag rev den gamla och placerade den här. Varför tog ni inte bara bort den helt istället? Nej, för folk vill ha meloner fortfarande. Men folk använder den alltså? Ja, då och då. Danna använder den varje gång han är här. Ja, cool. Nu vet jag inte om det har renderat upp tillräckligt mycket för dig, men... Vadå? Ja, det finns lite mer byggen. Vad om du gjorde något för mig eller vad så? Ja, har det renderat färget upp för dig om du ser här borta? Ja, jag ser en väldigt stor, lång... Sak upp med sten och glas. Mm, jag ser en Marcus också. Va? Jag ser en Marcus. Ja, där är jag. Där är jag. Den lilla spjuven. Får man simma lite? Mm. Det är lugnt, jag har du till och med mat? Ja, jag har mat ifall du behöver. Nej, jag har 23 kycklingar. Jag har fortfarande kvar grillad kyckling från alla de ägg som låg där. Ah. För de som undrar. Jag vet inte om Marcus ville att jag ska berätta vad det här är nu. Så att jag säger bara att det är ett höghus just nu. Inte mer. Okej, okay. Ja, men det är lugnt. Jag köper det. Ja. Eller det är flytande monster också. Flytande kyckling. Inte flygande utan flytande. Mm. Coolt. Det enda att jag gillar att ha all armor på mig för att det blir så opersonligt. Men jag hade den gamla pingvinen. Jag hade det bara för att jag höll på och grävde diamanter så. Ja. Ja, här borta är då Libertys lilla by som han byggde precis intill, som han dock tänker riva nu. Asså? Mm, just för att han tänker bygga en park här istället. Okej. Okay. Och även Railroaden leder ända hit. Här är slutstation. Det är 2 år. Ja, det är 2 år. Men jag vet inte om du jag vet inte om du och Liberty har snackat om Libertys projekt. Tror inte det faktiskt. Jag vet inte, jag har väl pratat mycket med honom när jag väl spelar och sånt där, men om något projekt tror jag inte jag kommer ihåg. Då lär du få se det snart. Okej. Okay. Som du säger, här var också Swamp Biome, så att det är fixat här också. Gött. Och nu hör jag bilar utanför mitt fönster. Ja, jag stängde mina fönster bara för att det inte skulle höra sånt. Mm, men det är så varmt här. Ja, i och för sig. Men jag lider. Jag lider med er alla tittare, säger vi. Mm, och jag svalkar mig. Ja, nej, det är nice. Någon åt sig sen kycklingen med. I och för sig, jag äter kycklingen så. Mohaha! Ska här är en plundrad NPC-by. Från den tiden när vi höll på att plundra dem. Varför gjorde ni det egentligen? Jag minns inte varför vi gjorde det riktigt. Men ni var länge vi behövde eller ni behövde. Oh! Jag ser någonting jag verkligen gillar. Mm. Faktiskt. Mm. Här kommer jag vara varje gång jag är i Avalon. Reminds me of home typ. Mm. Precis det Måns säger där. Det är Liberty som håller på och gräver.
Ja, sweet. Nice. Kudos till han. Underbart att han la kisten här på andra sidan också. Bara för att jag ska gå extra långt för att hämta sten. Ja, jag tänkte mest för trollface. Men... jaha. Men jag ville... Han gjorde det utan någon anledning. Jag vet inte varför. Jag vet inte varför. Ingen aning. Oh, han har skrivit någonting här. Har han? Ska vi säga till... Nej. T-E-P... U-U-U-ba... U-B... U... Nej, det måste vara på detta hållet. T-E-P... P på fel håll, eller? Jag vet inte riktigt. Tepa kan det kanske vara, men jag vet inte. Jag tänkte på det också. Det och Uber. Det var det enda jag tänkte på. Om man kollar från andra hållet. Ja, men what är det här? Vadå? Vadå grönt får? Ja, det är så att... Linkfåret. Det ligger ändå sällan. Nej, det här är Link to the Past. Ja, typ. Sheep to the past. Yeah. Nej, det är ju så när man färgar ett får. Det är ju så att the wool växer ut på dem. Mm. Och det... ja, breeder de sig? Ja, man kan breeda dem och så vidare. Men de kan spana som grönt? Ja, woolen växer ut igen, det är ju det. Så att då är det samma färg som det var när man klippte dem. Jag tänker ett spanat får, tänker jag. Ja, de äter gräs. De går och äter gräs så att... Och de kan bli gröna på grund av att de äter gräs? Nej, utan någon har färgat dem med grön färg. Ja, de måste ha färgat dem då helt enkelt. Ja. Okej. Okay. Och här är massor med saker. Nice. Jag gillar generositet, eller vad man heter. Underbart. Underbart. Jag gillar det här. Det är fint. Det är fint, okay. Ja, jag försöker få mer vad man kan visa. Det börjar gå lite mot sitt slut. Ja. Där borta är det. En sak som Liberty hittade för ett tag sedan. Här borta. Okej. Okay. En väldigt... Man är intresserad där borta. Här borta i alla fall. Så det här är bara som det har genererat själv. Det är ingen som har byggt. Ja, helt random. Ingen som har rört det. Biomen är helt effed up typ, eller? Nej, det är ett jävligt tufft berg. Jag ser ihåligt och lite bakom. Det är bara just nu. Ja, det är det. Va? Det är jättestora hål i den. Ja, det är det i min terrain också. Vart är det? Jag är här. Ska vi se. Adventure awaits. Adventure. Ska vi se. Oh shit, nu här kommer det fram terrain. Mm. Till en början. Usch. Jag trodde man kunde simma hela vägen. Men det kunde man inte. Kunde du? Wow. Nej, men alltså, vad jag såg bakom det här och massa små grejer, bara pytte små saker. Aha. Sorry. Jag har ingen aning om hur du ser det, men... Det får du se sen. Det får jag gärna se sedan. En riktig parkour här. Ja, typ jag. Jag vet inte varför jag inte vill göra sönder någonting. Nej, det börjar regna också. Vilken fin dag att ha kolla på. Ja. Oj, där är en hel sån. Vad ska du säga? Ja, jag har inte så mycket mer att säga. Det låter som något jag skulle säga. Okej, det verkar inte vara så... Oj, vad? Nu vet jag inte vad du ser. Vad fyrkant... Det ser väldigt fyrkantigt ut. Så bara... Ja, den här genereringen tycker jag... Just det här området är lite konstigt för att... det där med konstiga berget också. Ja, precis. Monsterna?
Ja, Måns följer efter oss. Han har rakat fåret. Nice. Underbart. Jag bara måste äta en kyckling framför honom. Synd att han kollade upp just bara. Race for wool. Race for wool. Du och din wool. Har han fått sin race for wool någon gång på... Nej, vi har spelat på senaste. Det är ett tag sedan nu vi spelade. Den gamla smiley. Den är nice. Mm. Fast den känns nästan lite för derpig. Typ. Såg inte marken som var under. Jag visste inte vad jag hoppades på att det var botten. Oh crap. Ja, oh, nice. Jag regainar ju hoppen här alltså. Mm. Jag tänkte på när vi körde super hardcore. Ja, just det. Grejen. Liksom, ja. Oh, blir du skadad så blir du skadad. Ja. Ett hål. Ett hål. Ett hål. Ett hål. Ja, ah, jag har inte mer att visa. Inte? Nej, jag har inte mer att visa. Okej. Okay. Då vill jag väl tacka så underbart för den underbara utflykten, tänkte jag säga. Rundturen, rätt och sådär. Mm, går ner tour guide så du får öppna en turistbyrå så där du kan kolla vad han visar runt allting typ. Nej, men det var väldigt nice. Då blev man lite up to speed av vad som händer och så vidare. Ja. Så det är nice. Och jag vet inte om vi ska nöja oss med det här tills vidare. Det väljer du. Då måste jag tyvärr säga att vi nöjer oss med det just nu än så länge, men vi hoppas på att det kommer nya grejer så fort som möjligt. Jag försöker prata fort, men det går inte. Så fort som möjligt, men tills dess så får ni ha det bättre än bäst. Och så ses vi i ett annat avsnitt. Ha det bra. Hej då!